Ja, då har jag hittat eldkonstnären Jens Stor, även kallad Swede. Du inleder ju matcherna på Visby Romas hemmaplan med just Fire on Ice. Hur känns det uppdraget? Jag kan säga att det är jätteroligt. Det är oftast mycket folk. Man får väldigt bra stöd från alla klappningar och trummor och liv och musik. Så det är jätteroligt faktiskt. Och på isen idag så kommer du kanske att blåsa istället för att släcka, antar jag. Ja, precis. Det händer ju att släcka också ibland. Men då ser jag ingenting när jag springer av isen. Och inte hockeyspelarna heller, så då kan man krocka. Och det är småjobbigt. Det är lite småjobbigt, ja. Jag förstår det. Hur kändes det när André ringde och bad dig att vara just den här inledningen på matcherna? Det har varit jättekul. Som sagt, det är 5 år sedan som jag var här sist och körde hockeyintrot. Så här på riktigt så att säga. Jag har varit här och kört något jazzintro förra året också. Men det var jätteroligt. Okej, ja, det är ett härligt inslag. Ska vi spännande se hur det blir här ikväll. Och för att göra en lång historia kort. Hon har gett mig ett tufft jobb. Ja, hon har gett mig ett tufft jobb. Ja, då har jag hittat polisen Daniel Karlsson som spelade i Visby Roma för 4 år sedan. Hur känns det att vara på isarenan här nu i tjänst, så att säga? Det är lite tråkigt att behöva stå uppe och vara i den här uniformen. Det är svårt roligt att spela, men det är kul att se på. Jättebra hockey. Okej. Okay. Ja. Jag hörde här att det var inte så mycket som hände just nu i Visby, så att ni hade möjlighet att åka hit. Exakt. Jag rapporterade in att allt är lugnt, så att vi kan säga sista förhållet längre. Vad härligt. Ja. Vad tror du om Huddinge Visby här nu då? Vad blir det? Slutsiffrorna? Jag har inte sett de 2 första förhållarna, men jag har hört att Visby spelar bra och att jag tror att Visby vinner med 4-3. Jättefint. Tack.